Elmia Custom Motor Show 2024. Och jag tar i och jag går ut på en tunn kvist, eller limp som man säger i Amerika, och säger att det här är fan det häftigaste bygget på hela Elmia. Kolla så får ni se om ni håller med. Okej, det här är kanske en av de mest omtalade bilarna innan Custom Car Show. Och den lever upp till precis allting. David, vad fan har du ställt till med? Vad är det här för någonting? Jag vet inte, förlåt. Nej, det är en Chevrolet Corvair från 1962. I grund och botten, och det är väl utsidan som är kvar, så kan man väl säga. Men ändå behållt så pass mycket av originalbilen så den ska gå och besiktas som ett amatörbyggt fordon. Men försöka summera det lite grann. Det är väl tänkt att bli en någon form av allätare, GT-bil, men med svängambitioner och också rakt fram och ambitioner. Det är en Audi R6-motor som jag har byggt om med en HPS-skruvkompressor som jag inte har sett att någon har gjort innan. Blir jäkligt fränt, och sen byggt chassi, mycket delar taget från Corvette. Så du hade ju Lins fram? Jajamän, fjädring från en Supercar Light. En sån mittmotor rallycrossbil. Blir väl liksom hyggligt lika i viktproportioner och vikt överlag. Så det har... Ja, sen måste jag ut och åka och tuna in allting. Men det finns ju alla förutsättningar för att det ska bli allting jag har visionerat om. Så är det väl. Men jag tänkte faktiskt backa tillbaka lite, för att när jag träffade dig första gången, det jag tror det var på Solvalla, men någonstans med ditt förra bygge, som var liksom en 60-tals jänkare. Berätta där också, jag kommer ihåg, för jag kände mig så jävla fånig, för jag tittade ner och sa, ja men det ser ut lite som en LS-motor, men det var ju inte det den nej. Gången heller. Berätta om det bygget. Ja, nej men den föregångaren till den här storebrorsan kan vi väl säga, den är en 61, den är en 62, men det är ju en Chevrolet Biscayne från 1961 med en Audi R6-motor också. Och det var ju rent, ja, vi kan prata hur länge som helst, det var ju en slump att det vart det, och det vart så otroligt bra. Så när jag skulle landa i den här så föll valet ganska enkelt, men den var hypad och den har funkat otroligt bra. Det är innovativt, för det är väl ingen riktigt som tar ut svängarna så. Det är mycket, mycket, om man ska vara lite kritisk, mycket copy-paste i och dessutom en massa regler. Ja, fan, är det skeva så ska man ha skeva och Ford. Den här bilen är det ju inte så många som vet vad det är från början, men som Biscayne, där är det finns ju en promille som har kommit fram och så varit otroligt imponerade och lite som du, så här, vad är det här? Är det någon Evo skeva motor? Och fasen vad häftigt, det här var imponerande att se. Och så, vad är det för motor? Ja, det är en Audi-motor, och så vänder man på klacken och går. De finns ju, men här är det ju, det här är ju så urspårat allting ändå, så det är ingen som fattar vad det är från början. Så det här känns det som att ja, tyglarna är friare. Men där är det alltså, jag ska filma mer hörni, så att ni håller er lugna ni som tittar, så ni får se alltihopa. Men alltså till att börja med, Corvairen var ju en svansmotor med en boxersexa. Ja, nej men precis, en boxersexa. Och det var väl en, jag vet inte om det var någon panikkörning från skevan när de såg hur framgångsrik bubblan vart. Så de försökte väl göra en egen variant av det, men det är ju så här... amerikanskt, då tar man i lite för mycket. Så Boxer 6, det var ju första serietillverkade bilen med turbo till och med. Så jag vet inte, 200 plus hästar och 1000 kilo bil mot Folkans då, samma vikt och 34 hästar. Det är väl klart att den funkade ju bättre till folk. Den blev ju klassad som världens farligaste bil, tror jag. Det finns ju någon så här, vad den gör, köp inte en Corvair. Det var ju rubriker i tidningarna. Men det var ju fortfarande en så jävla cool bil. Och just apropå det som du, precis som ditt förra bygge, alltså att inte ta en standard Chevelle eller sådär, ja. Eller Impala, utan ta en som ändå nudda modell. Det är samma här, alltså nu är det många som har renoverat Corvairer. Det finns så många som är jävligt snygga. Ja. Men det här är ju som vanligt när du bygger 7 resor värre. Men om du då förklarar för mig då, som är biltoken men ändå lekman. Ja. Alltså okej. Okay. Du hade en Corvair-kaross och så började du peta på chassit. Ja, nej, men om vi backar 2 sekunder så
så var det, jag ville bygga en mittmotorbil. Det var ju det grunden i. Och som du sa, man skulle kunna göra det av vad som helst. Du kan ta en Charger, du kan ta en Camaro eller vad som helst. Men vill liksom inte sabba de här snygga linjerna som man har i en sån bil. Med att, det syns ju att det ska vara ett baksäte. I en Corvair så är ju baksätet obefintligt. Den har ju proportionerna, och eftersom det sitter en boxer 6 bak från början, så den är ju längre bak än man är fram. Så proportionerna finns ju. Så då vart det en Corvair, och sen spann jag vidare på det bara. Och jag har ju ritat och byggt lite chassis tidigare, och då så här, ja men Corvette är jättefina, billiga bärarmar. Så bärarmar, spindlar kommer från Corvette C5. Och resten är väl mer eller mindre egenkomponerat och ritat liksom för att få det att passa i bilen. Men hur, alltså jag tittar bara på liksom grenrör och avgassystem. Allt det kan ju inte vara någonting som är off the shelf liksom. Nej, men det är det inte. Men det är roligt att du nämner grenrören, för de är faktiskt off the shelf. De kommer från en Ferrari F30, tror jag den heter. Och det var ju så här, jag smög igång det här projektet lite blygsamt kanske, eller liksom med en sund familjesyn, att jag skulle köra lite. Och då är det så här, jag dammsög ju Marketplace, Blocket, och kollade lite coola speedparts, vad som kan. Och så hittade jag ett par Ferrari-grenrör, och så bad jag, de vart ju inte sålda, för det är inte jättemånga F30 som vill ha headers. De åker med det där, och så är det klart. Så jag bad dem CC-måtten, och det var så nära, så jag köpte dem, och sen har jag byggt adaptrar. Så det, grenrören kommer från en Ferrari F30. Ja, men det är ju fantastiskt. Så då har vi alltså, vi har tysk maskin, och så är svenska ljuddämpare, så har vi italienska grenrör. Ja. Och karossen är amerikansk. Jag tänkte på en sån motorstyrning och sådär, för att det är jäkligt snygg instrumentering. Ja, men motorstyrningen är Max ECU Pro. Egentligen, jag har kört Max ECU i de flesta, sen var det Pro i den här, för den har kompatibilitet med dubbel E-gas, eftersom det är dubbla spel på andra för att mäta det. Och, ja, jag är väldigt trygg i de grejerna och har sjukt bra support, och därför landar det i det. Sen instrumenteringen är en autometer, det är en amerikansk lösning, men den där finns ju till pickupper och universal och ena med andra, men den är ju amerikansk, den är rätt blaffig och klumpig, så jag har ju bara sportdisplayen och kretskortet, och sen har jag byggt eget runt omkring det. Ja. Och jag vill påminna om att du sa att jag tänkte bygga någonting som var lite kompatibelt med familj. Så här, när slutade du räkna timmar, eller har du gjort en liten loggbok på det eller? Nej, jag har inte gjort en loggbok, men jag gjorde någon överslagning. Första året som var kompatibelt med familjen, så kan vi säga, då var det väl 800 timmar. Sen i somras så är det 1200 timmar plus. Det syns ju varenda detalj. Men nu, för då, jag hoppar och far, för jag måste fråga om motorn, för du säger, ja men RS6-motor, men ja. Det finns ju flera olika generationer. Det är liksom men det här är en tidig. Det är en tidig, det är en 4,2 liters V8. 40 ventilsteknik. Det är ju Cosworth som har plockat fram den här motorn i grund och botten. Otroligt bra. Den har, det är samma grundstock som jag har i Biscaynen. Den har fått smaka, så kan vi säga. Jag har nog kört 2000 mil närmare i den, och inte så många mil som bara har rullats av, så att säga. Den har fått smaka. Nej. Så det föll på den här, och den kommer ju från, vad heter den? C5 tror jag. En tidigare R6an. Men jättelätt, jättefin motor. Och sen var det så att kände jag att köra samma koncept rakt av som jag har i Biscaynen blir lite tråkigt. Då blir det här copy-paste som jag precis pratade om. Men fick jag bra support av grabbarna i Gustavsberg. Håller de till HPS. De levererar ju alla till, det är Kennebell-kompressor. Fast det är en svensk skruvkompressor. Men det låter ändå, alltså så här, för R6 hade en dubbelturbo i originalen. Men alltså där att sätta på en kompressor och få det att funka med motorstyrningen, det får det att låta så lätt, men det måste ändå ha varit några timmar liksom. Jo, men det är timmar överallt såklart. Ja, nu får vi inte starta några bilar här, men den, jag skulle vilja säga att den är helt sjuk. Den låter som när formelbilarna var bra. Ja, den är helt galen. Jag startade ju bilen här när jag körde innan. Fick ju lov att varva lite grann. Då kom de från grannhallen och frågade om jag ville starta bilen.
Men du, nästa då, växellådan. Ja. Är det också från Audi? Ja, det är också Audi. En 01E, det är väl så här grekiska om man inte är Audi. Men enkelt förklarat så sitter den i tyska A6-orna som är framhjulsdrivna. De finns ju inte framhjulsdrivna bara i Sverige. Men då är det ju en V6 diesel. Sen är den längst monterad, men du har bara drivaxlarna som går ut. Så det är ju egentligen samma låda som väldigt många som bygger GT40-replikor och så använder. Och då är andra mannen bak och fram så att säga? Ja, precis. Bara flytta bak drivlinorna. Och det är väl, där är ju någonstans grundstenen. Jag fick ju montera ihop motor och låda för att se vad drivaxlarna vill komma ut. Och sen hamnade motorn där. Sen har jag byggt bilen runt det. Men för det där är också någonting som alla som bygger när det är på den här nivån, det är liksom vad grejer en låda i vrid, och för att inte tala om drivaxlarna liksom. Ja. Har du behövt uppdatera det eller klarar den så mycket? Lådan är endast uppdaterad med en Quaif, heter det, jag vet inte hur uttalet riktigt, men en diffbroms, det är det som är stoppat i lådan. Sen är det Sällholms, Vikstols drivaxlar, inre Audi-knutar som är riktigt kariga, och sen Corvettes fetaste yttre, så grejerna ska hålla. Och man har ju sett, det är ju samma låda som sitter i Audi S2, och då är det ju rätt många som laddar på 800-900 hästar med fyrhjulsdrift och slicks och dumpar kopplingen på 7000 varv, och ja, då borde man ju kunna göra det här också. Nej, men jag är inte, för jag ska berätta sen vad jag ramlar på förbi, som du sa, du har tänkt både att köra rakt fram och köra en som en GT-bil på bana och sådär. Har du rullat någonting liksom på något ställe så du har någon känsla för det? Nej. Du kan säga att det är avgränsat område, men du har inte. Nej, jag har kört in hit. Det vart ju på målsnöret att bli klar, men det är också anledningen att det vart på målsnöret är ju för att bilen är faktiskt klar. Den är inte klar för att visa på Elmer, den är klar för att ut och åka. Och det är det som har tagit tid, men det är ju rätt gott att ha en städad och snygg ett tag innan man börjar smaska gummi upp i hjulhusen. Så är det väl. Men det blir alltså amatörbyggt fordon, det blir inte ombyggt. Så det blir en Corvair 62 eller vad det är? Ja, det blir det. Ja, grattis får jag säga. Sen kommer det väl gå att välja remskivor beroende på hur mycket effekt man ska ha, men den kommer gå och besikta precis som man ser ut nu. Vi har gjort byggbesiktning och kollat över allting att jag har sparat tillräckligt och hållit mig liksom inom toleranserna för det hela. Och sen såklart går det ju. Det kommer gå att skruva ur mer än vad han kommer bli besiktad med. Men den ska besiktas och bli laglig och godkänd med de grejerna som sitter i. Så är det. Men om vi säger då att du skulle ta den till någon bana någonstans och då mappa upp den lite för att maxa och se vad den klarar. Teoretiskt liksom, den 4,2 liters Audi-motorn ju som är, alltså det är ju inte bara i dina byggen, det finns ju ett skäl till att det är så många som bygger på de här grejerna, de håller ju, vad tror du att det går att ta ut? Jag kan väl säga att det blir väl kompressorn som begränsar, och den är ju lovad att den ska leverera till 950 hästar ungefär. Nej, det blir galet. Har du någon plan för när du har tänkt att visa upp den från världen på någon form av stripp eller bana eller så? Ja, men jag tror om allting liksom funkar och den blir som jag tror och tänker och tycker, så kommer jag väl åka ner. Håkan och Billy som kör, vad heter det då? Ja, men det är Wheels och Power. De kommer köra en träff i Eskilstuna. Ja, men det såg jag där. En sån här testa på barngrej, och det blir, det är tillräckligt nära och för att kunna köra sönder, tänkte jag säga. Nej, men det är nära, och det är ju ett sånt event jag brinner för. Det är så jäkla häftigt att få ut och trycka på lite. Så där är det väl tanken att jag ska se. Ja, då tycker jag vi puffar lite extra för det. För det är jävla, det är ju inte heller någon raksträckebana, utan den är kurvig och utmanande. Nej, men. Så att den där bilen kommer ju verkligen perfekt för det. Ja, nej, men jag tror det. Och jag tänker det. Tack då, lycka till nu. Jag har svårt att se något annat än att det här blir Sveriges snyggaste bil. Men jag tycker den är det, om det är långt. Tack så jättemycket.